Så, nu ska vi se om vi kan öppna. Jävlar. Ja, det är fjången, vet du. Det var väldigt svung i den här takluckan, eller? Ja, den får man liksom, den är mekanisk kan man säga. Hallå, hallå! Hej, det var kul att ses igen. Hur är läget? Det är bra. Det är, eller vad var det han sa eller sjöng? Just idag är det bra. Ja, precis. Ja, och jag har väntat så länge Ja. på denna dagen ska komma. Något sånt Ja. var det. Ja. Men förra gången vi träffades så hade du en fantastisk Peugeot-husbil ju. Ja. Och då lovade du mig att vi skulle putsa skor och vad var det mer? Med några Peugeot-grejer. Vi kan ju försöka måla kaffe och lite allt möjligt. Men vi får se vad vi får igång. Ja. Ja. Hur vad ska vi börja med då? Ja, kanske vi ska börja med en bil som egentligen är min sambos bil. Eller blev. Hon fick den egentligen som inflyttningspresent. Jag tänkte, alltså en bukett blommor, den bara vissnar. Och den blir bara blommigare och blommigare för vart år. Så att, vad mer kan man begära? Och vi är fortfarande sambos. Det är faktiskt fantastiskt att hon svarade det betet liksom med den här. Så den kan vi titta på lite till att börja med. Men du, det var ingen vidare skick på den här? Eller skick? Jo, den är ju jättefin. Alltså den är bara lite blommig. Det är istället för, alltså det är inte riktigt flower power, men alltså det är det närmaste jag kunde komma i alla fall. Så vad är det här för någonting då? Jo, det här är en Peugeot 504, 1971 års modell. Och den är en av de modellerna då som är lite mer påkostad än vanliga. Så den har ju skinnklädsel och taklucka och ja, allmänt lyxskick kan man säga. Hon gillar faktiskt den här bilen. Hon säger att det är hennes bästa bil. Och ja, då kan ni tro att hon har jättedåliga bilar annars. Men hon gillar den. Den funkar alltid och den är trevlig på alla sätt. Det är en sak med den här bilen då, att Douglas, han har sagt till mig att han är ute och letar efter en camper till sin pickup. Men vad han inte vet, det är att han egentligen skulle vilja ha en 504. Och jag ska komma till det om en stund. Så ska vi få se hur det ligger till med den saken. Okej. Var har du hittat den här någonstans då? Jag kände till den här bilen från rätt så länge sedan, det är säkert 20 år sedan. Och det var en bekant till mig som köpte den här och tog hem den ifrån Kiruna, osedd. Och han kom hem med den där och visade den för mig och jag tyckte att den såg lite matt ut i lacken. Ja, den är lite matt. Den såg bra ut på kortsan, men den är lite matt i lacken. Och jag tittade på den och jag tror de har glömt klarlacken på den, sa jag. Ja, men den var enfärgad då. Sen hade han den i några år och sen gick den vidare igen och så var det en tjej som köpte den som gillar gamla bilar. En dag då såg jag den utanför Folkets park i Falköping och den stod där kanske 6-10 år. Alltså att den stod där jättelänge. Men en dag så ringde hon till mig och sa, ja, du gillar ju gamla Peugeot. Och det så, jag har ju en 504. Ja, okej, så jag. Men jag var besiktiga bilen, sa hon, och gjorde ju färdigt den. Sen har jag aldrig kört bilen. Nej, vad kommer det så? Jag tappar bort nycklarna. Ja, så du har en 504 alltså, utan nycklar då som du vill sälja till mig. Så. Ja, lite grann så är det. Ja, så jag kan väl komma och förbarma mig över bilen då, så jag. Vi kom överens om
ett pris. Ja, det var faktiskt flera hundra var det. Om man tvättar den så får man ju akta så inte svampen fastnar i de här sakerna. Så man förstör hela patineringen. Men för varje år som är så blir den ju faktiskt lite blommigare. Vi får väl se vad som händer. Kanske får olja in den lite. Smörja in den med skokräm eller något ofärgat. Det kanske funkar. Så, nu ska vi se om vi kan öppna. Jävlar. Ja, det är fjången, vet du. Då kan man vinka. Sen är det perfekt då med takräcke här, så kan man ju ha en back med lite dricka här uppe på och kyla där. Så kan man ju bara stoppa upp handen och ta dem där. Det är ju smidigt. Det var väldigt svung i den här takluckan, eller? Ja, den får man liksom, den är mekanisk kan man säga. Den är inte så mycket som kan krångla på. Ingen el där inte. Blinker sitter på rätt sida då. Mm. Ja. Och så är det ju lyse och allting i en enda spak. Och många bilar i början på 70-talet hade ju knappar på golvet för ljusomkopplare och lysen. Det var vred och vri på och sådär. Men de här då hade lite åt det moderna hållet. Rätt så smart. Så det är parkeringsljus och det är halvljus och det är helljus i ett U-mönster kan man säga. Sen kom hon hem och så klagade på att folk kör ut framför mig. De tror ju inte att bilen går så fort. De kanske tror att den bara gör 30. Så att jag måste ha en bättre tuta. Ja, sa jag. Du sa få en bättre tuta. Ja, bra svung i den. Nog tutar så flyttar de på sig. De tror väl att det är en stor buss som kommer eller något. Men det är det inte. Så då blir hon nöjd med det. Den är inte putsad här heller då, om jag säger som så. Men den är fungerande. Hemi-motor med centralt placerade tändstift i hemisfäriska förbränningsrum. En tvåportsförgasare på, jag tror det är 93 hästkrafter. Och det var väl med dåtidens mått relativt hyfsat. Jag vet inte vad en Volvo B20 var på, men var den 85-90 hästkrafter kanske, jag vet inte. Vi får väl jämföra med Volvo 140. Mac Persson ben och liksom skivbromsar runt om. Samma bromsok bak som De Tomaso Pantera. Så att vissa Pantera-ägare som har ringt och frågat efter bromsok till 504 och så kryper det fram att de har en Pantera istället och vill ha dem till. De har varit lite svåra att hitta på senare tid. Men annars är det bra fungerande bil. Innan du slår igen, men jag hittade ju tutan också. Hornet. Har du hittat tuta? Ja, det gick inte att missa det. Hornet. Man måste ha en rejäl tuta. Ja, hur långt har den gått då? Ja, hur långt har den gått? Jag har ingen aning. Det behöver man aldrig fundera på en person för att de går ju hur långt som helst. Om den har gått 19 eller 29 eller 39, jag vet inte, ingen aning. Jag går inte att slita ut en personmotor så att det är omöjligt. Man kan plocka isär en sån här motor som har gått 50-60 000 mil och den ser ut som ny inuti helt enkelt. Det är helt fantastiska motorer alltså. Det går inte att jämföra med andra bilar egentligen från den tiden. Det är jättebra. Det är inte undra på att de är populära i Afrika och de vill ju bara ha bensinvarianter utan de vill inte ha några dieslar, men det kanske är för att det är svårt att få tag i diesel i Afrika, jag vet inte riktigt. Alltså för rostens skull så räcker det
att ha en tektylmössa. Den är ju mot rost. Så om man lägger den i bilen så tror jag inte att den rostar mer. Det räcker. Så den kan vi använda. Nu ska jag visa varför Douglas inte behöver någon camper. Okej. Nu ska vi se om vi kan få denna genialiska konstruktion. Och automatiskt säte. Så. Så. Tänker nu en liten madrass på här inne, Douglas, va? Och så här kan du stoppa under fötterna. Och så lite madrass och så en liten kudde där. Så kan du sätta upp lite fina gardiner i fönstren här. Så här. Så kan du bo där när du är ute på dina reportage. Så att det är egentligen en sån här du skulle haft. Ja, jag förstår vad du menar. Ja. Jag är ju lite förtjust i de här konstiga designen ändå, måste jag säga att det är. Ja, det är alla andra bilar som är konstiga, ja. Det är inte... Franska lösningar är inte alls konstiga. Så. Ja, smart lösning är det. Ja. Och sen är det ju fantastiskt det här. De tänkte till det alltså. Om man tittar på sätet. Alltså en lång person, den sitter ju långt ner. En kort person, den sitter ju långt upp och nära. Och när du gör så åker sätet uppåt och framåt. Väldigt smart. Sen integrerade nackdel. Bältena är så där, om man får säga det själv. Det hade varit kul med ett par rullbälten. Nu har vi ju bäddat så behöver vi inte ha mössan längre. Det har ju säkert gått ut ur landet säkert tusentals utav gamla äldre personer. Även efterträdaren 505 var ju väldigt populär och exporterad till Afrika. Så där rullar de säkert kvar. De var lätta att laga, de är pålitliga bilar som man behöver inte skruva varenda dag, utan det rullar ju på. Det funkar väldigt bra. Då kör vi! Rattvarv och så. Det är inte bara ett rattvarv utan det är faktiskt fler. Och så blinkar vi lite. Så åker vi utåt här lite. Man får inte ha tjocka fingrar där. Nej, men det är bara fingertoppskänsla liksom. Man behöver inte ha mer än det. Man behöver inte våldföra sig. Fick Hemin jobba lite. Så vi ser om det går att svänga här borta i kurvan också. Oj. Vad är fjädring det? Detta är egentligen, jag tror det är Sveriges sämsta väg. Om man åker i en modern bil på den här vägen så får man ju nästan ha njurbälte. Men en 504, den bara flyter fram. Så vi ser om bromsen funkar också. Skivor runt om. Så det nyper på bra ifall man ska stanna. Och värmen funkar också, känner jag. Ja, värmen funkar också.
Den funkar nästan för bra. Visst är den trevlig? Mycket trevlig. Ja. Den här kan man måla på 100 mil på en dag utan att få ont någonstans. Då hade du haft övernattningsproblemet löst om du hade haft en sån här. Mm. Så att nu är det bara för dig att hitta en sån här vagn. Om inte alla är sålt till Afrika, ja. Ja, men du får åka till Afrika och hämta hem en igen. Ja. Där finns det någon som de har lappat och lagat och så här. Det finns ju kanske de som inte har haft tektylmössan liggandes i bilen då. Så att det är viktigt att man har den för att möta upp alla fördomar som gamla personer har, att de ostar så. Så, nu var vi framme. Mittarmstöd, ja. Mittarmstöd, ja det är lite lågt där man får ha lite slagsida så här, men man kan gömma lite saker där i. Så att det är lyxutförande. Vad har du nu plockat fram? Ja, man ska ju ha udda saker. Mm. Och det här är en Peugeot skoter från 1962. Det är nog den enda som finns i Sverige. Det tror jag i alla fall. Och finns det någon annan så vore det jättetrevligt att få veta det. Hur många kubik är den här på då? 125 kubik. Jag vet inte hur många hästkrafter en sån här på. Jag har ingen aning faktiskt. Det är kanske en 7 eller något. Kan jag tänka. 6-7 hästkrafter. Den går faktiskt riktigt bra. Jag har ju en Lambretta 150 också. Och den här är faktiskt snabbare än en Lambretta 150. Alltså en Lambretta 150 är ju inte så snabb, men den här den rullar faktiskt på rätt bra. Förvånansvärt bra. Den är orenoverad, i stort sett orörd då. Och det är ju kul bara det. Den är ju väldigt lik Lambretta-modeller och så. Men den har en hel del egna konstruktioner kan man säga. Det är ju inte så vanligt till exempel att en skoter har motorhuv. Då får man ju ta fram utrustningen. Så man ser den också. Släppa den så. Göra likadant på den här sidan. Sen är det då menat att man ska ta det här bandet och sätta den där. Det är väl lite så där om jag säger som så. Jag brukar ha ett spännband där egentligen så. Så ser det ut här nere. Det är ju lite speciella konstruktioner. Med kedjeutväxling till kick och grejer. Inte riktigt som de andra skotermotorerna på Lambretta och så. Den har ingen kardan heller utan den har kedjedrift då till bakhjulet. Så. Det hade varit lättare om det hade gått att plocka bort sidokopporna som det brukar göra. Men varför gör det enkelt? Ja, varför ska man göra det enkelt för? Det är ju onödigt. Det är smidigt med bensinkran här. Flödaren har de ju lyckats och jag vet inte hur små fingrar man ska ha. Men den sitter alltså inne i här och jag kommer inte åt den så jag brukar stoppa in en nyckel så flödar den och så startar den. För den vill ha lite bensin när den ska igång. Det här är ju lyser då. Och det är dödarknappen och choken där. Sen är det inte som är det hela halvljus och en tuta. Det är inte så mycket att välja på. Och fyrkantig backspegel, lite originaltyp. Treväxlad handväxel.
lyse utav fransk gul typ. Får vi se om den startar. Nej. Låt mig gissa. Peugeot. Peugeot, ja. 256 TC 1955 års modell. Ska väl också vara den enda som finns i Sverige tror jag. Men det är välkommet att säga att det finns någon mer. Om det skulle vara någon som har någon. Det vore kul. Att man inte är ensam. Kanske man kan vinka åt varandra ifall man möter någon. Jag har inte vinkat på länge om man säger som så. Var du hittade den här någonstans då? Ja, den hittade jag i Frankrike då, utan en fransman som jag fick lite kontakt med. Så åkte vi och hämtade dem i Danmark faktiskt. Han skulle leverera lite motorcyklar till ett museum i Danmark. Så då åkte jag och kompisen dit och hämtade den här skotern samtidigt. Kan vi säga. Så att vi gjorde den resan och hämtade hem dem ifrån Danmark då, så att jag ville bara ha något tvåhjuligt. Den är jättekul att köra den här. Den är bak och fram på allting. Det är precis som vanligt att växel på höger sida och bromsen på vänster, och det ska vara lite speciellt. En tvåcylindrig 250 motor. Och det var ju Peugeot alltså som gjorde ju motorer och allt tidiga i sin motorcykeltillverkning. Ingen aning men egentligen, men i tidigt 1900-tal i alla fall som de började med sina första motorcyklar. De har ju historia bakom det. Den är väldigt trevlig faktiskt att åka på. Den är så låg så att den blir väldigt, den har så låg tyngdpunkt. Så den ligger bra på vägen. Många andra 50-talscyklar som jag både har och som jag har kört blir lite mer instabila på vägen. Den här den är som ett franskt strykjärn kan man säga. Nej, men det finns ju alla saker. Borttagningsbar bakskärm här när man ska reparera punktering ut med vägen, och det är bara skruva bort bakskärmen där, annars blir det svårt att få bort hjulet förmodar jag. Det här är ju för tändning då, liksom att den är på då, så detta är laddningslampan kan man säga då, så den ska ju slockna då helst. Om man så, det är 6 volt system på, och det är lite märkligt också för att Peugeot var ju väldigt tidiga med 12 volt. De har ju 12 volt på sina bilar sedan 40-talet. Så ja, det var väl MC-standard eller så, tvåhjulingsstandard att det var 6 volt. Så det här är någon parkeringslys eller något tror jag. Så själva lyset är ju i tändningsbrytaren.
jäklar. Sen någonting som inte har motor. Det är ju även... De gjorde en del verktyg också. Är det Peugeot? Det är Peugeot, ja. Och den är ju olika utvecklingar och grejer på sig. Ja, och säkert jättebra, men nu finns det ju lite mer elektriska alternativ nu för tiden. Men det var ju ändå sånt de tillverkar. Mm. Och den här är ju alltså en Peugeot. Den kanske är att klippa får med. Jag vet inte. Jag ska vara helt ärlig med detta. Att jag försökte klippa skägget med den här gången. Den fastnade, vet du. Och jag visste faktiskt inte hur jag skulle få loss den. Alltså, det var... Man måste ju testa i och med att det är en Peugeot-sax. Men jag höll inte på att få loss den ifrån skägget alltså. Sen har vi ju den fantastiska skoputsmaskinen och polermaskinen här. Alltså det... Och det här är ju till att putsa skor med då. Vi ska bara ha lite skokräm här. Oj då. Jag har ju varit skoputsare förut. Nej, det har jag inte varit. Nu ska vi se här. Vad stryker man på sånt med då? Så ska vi se. Då tar vi lite här så. Och sen så vi... Oj, den är nog lite torr den också. Den är väl för 60-talet den också, tror jag. Oj då. Ja, nu stryker vi på lite här så. Ja. Så här så. Vi ser om vi kan få igång den här maskinen som har legat här i jättelänge. Oj, Oj. Den ville direkt alltså. Nu ska vi se här då. Ja. Det är en fantastisk apparat alltså. Det är helt fantastiskt. Så då Douglas, då blir det 150 spänn. Ja, det funkar ju kanon ju. Ja. Sen är det som en gräddvisp detta ungefär. Och så, den här den är ju en väldig sak här. Så vi ska se om den funkar på. Du förstår att putsa en bil med den, förstår du. Vad fin han ska bli. Va? Det går ju som lekande lätt. Jajamän. Ja. Och har man en svart bil så kan du använda skoputsmedel. Det kan man ju göra först liksom så. Men helt oumbärlig Peugeot-pryl. Mm. Den borde alla ha en sån. Vi skulle ju mala kaffe också. Men det säger Douglas att han dricker inte kaffe. Han kan inte mala massa bönor i onödan. Och bara kasta bort. Men vi kan ju i alla fall se om den startar efter alla år den har stått i hyllan där. Då häller man ju i bönorna här. I skålen här och så. Det är väldigt fin sak. Så kör man. Då kan man skaka lite så som bönorna i såsen. Den gick ju som en... Ja, som den aldrig hade varit avstängd ens en gång. Så Peugeot-kaffe, ja men det är perfekt. Ja. Och till det då, ska vi ha någon bulle eller vad ska vi ha till? Det ska vi göra en kaka här nu då, för att vi måste ha en kaka till det. Då tar vi fram elvispen här. Peugeot elvispen. Man kanske inte ska ha skokräm på samtidigt då, för att då ska man ju välja här. Alla de här visparna och grejer här. Oj. Ja, hur ska det gå till då? Liksom. Så vi har ballongvisp här kanske. Vi ser om vi kan få ihop det på sådana. Så det är den änden var det. Så. Och så. Kolla vad finurligt, förstår du. De är åt varsitt håll. De ska gå i varandra där. Det är som ett... Det ska bli spännande att se om den här startar. Kolla! Oj.
Vi förstår att vespa ihop en liten god smet där. Ja. Så jag var riktigt ärlig då, va. Så man måste ju testa alla saker, så att jag har faktiskt vispat grädde med den här vispen eller alltså. Det tog ett tag. Men det blev grädde till slut. Mm. Så det funkar i alla fall. Hör du vilka härliga fordon? Ja, det kan man ju tycka. Man kan ju även tycka att det inte är härliga fordon. Ja, du har mycket härliga franska grejer och du har väldigt mycket mer grejer i garaget. Ja, jag har sånt som inte är franskt och jag gillar sådana saker också. Jag har öppet sinne kan man säga. Men jag tänker gör så, jag svänger förbi här framöver så tittar vi på några andra grejer då. Jajamän, Får vi säga på återseende då. det får vi säga. Och ha det så bra. Hej på dig! Hej.